Att visa respekt för havet, det är antagligen att försöka förstå det. Mitt miljöintresse kommer av att jag tycker om att vara ute på öar, på stränder, i vikar. Titta på fåglar och fiska. Man vill ju vara i det fina och då behöver man ett helt ekosystem. Successivt så förstår man att det är många grejer som pekar neråt när man har väldigt mycket tid ute på havet. Och då förstår man att det är någonting lurt i görningen. Och om man då som båtägare vill göra någonting som man har makt över, ja då kan man ju faktiskt sköta sig själv och göra det som man kan göra. Styra upp gifter från båtar till exempel. Det är viktigt för mig att ta bort färgen på en båt på rätt sätt så man inte får ner färgrester i havet. Och det här är en väldigt enkel åtgärd som ger en stor effekt. När jag och mina kompisar i båtklubben sanerar båtar så gör vi det med fyra metoder. Det ena är slipning. Det andra är torrskrapning och skrapning med gel. Man kan också blästra. Ska man blästra så ska man ha en yrkesman som gör det. Om man är osäker på hur man ska göra så finns det ju en jättefin skrift hos Transportstyrelsen där man har en how to do. Jag vill kunna fortsätta ha en bra natur och kunna fiska. Och om man vill ha ett levande hav, man vill liksom följa med det så att man kan få de upplevelserna framöver.